ser ni ett tydligt exempel på hur man inte ska bete sig ikväll. Vi önskar er att ni har era mobiler avstängda. Men man får börja snart, vänta lite. Ja. Ja, eller ljudlöst. Snart. Vad sa du? När ni köper fika, som ni kommer göra, för det är jättegott. Gud vad gott! Så här, kanske ni inte ska äta där inne, för det blir väldigt skräpigt. Ja. Och så en annan självklar sak är att vi ber er om att inte röka här inne. Som, ja, så hoppas ni får det kul ikväll och välkomna. Dum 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 d
Det där var ju riktigt tråkigt. Ja. Ingen feeling alls här. Men va? Det var väl jättebra? Jag tyckte det gick jättefint. Nej, alltså. Det var bra, men jag orkar inte lyssna längre. På musik menar du? Men det finns ju så mycket musik som är så bra. Titta bara på historien. Ja, om ni inte har något bättre för er så kan vi alltid visa er. Ja, absolut. Herregud, det skulle kräva massor av planering, arbete. Nej, det skulle krävas hela klassen. Det skulle aldrig gå. Jo, men det löser vi. Jag tror absolut att klassen kan ställa upp. Ja, självklart. Men ska vi börja från början då, eller? Nej. Okej, ja, vi kan hoppa rakt i 60-talet. Någon som kan hjälpa till? Det tror jag knappast. Alltså, där borta ser det ut som att de repar. Det låter som Sunny Afternoon. Vi går och lyssnar. Okej då. Yeah.
More like double time. Kul, men ska vi lyssna på lite modern musik istället då? Ja. Här har vi ju till exempel Anton, Axel, Leonard, Johan. Och Jakob. Och de ska väl spela sin egen låt, eller? Ja, den heter Ulrik Wister. Ja, det här är en låt som vi vill tillägna Ulrik Munter och hans övergång till finkultur. Därmed Ulrik Dyster. Om ni inte skulle förstå någonting av det vi spelar, att ni tycker det är helt oförståeligt varför man skulle spela en sån låt, så är det helt lugnt, för ni förstår ingenting heller. Thank you.
finns ju så himla underbar musik. Det behöver inte liksom vara på något speciellt sätt för att det ska kunna vara bra. Ja, det här till exempel som vi hör nu är någon slags modern typ jazzmusik. Men det finns ju också annan jazz. Vi kan kolla med Maral, Nick, Kayla, Axel, Anton och Tim. De som spelar Summertime. Summertime? Inte det den som... Ja, men det är väl en sån som kallas... Eller klassas som en standard eller något? Standard? Det låter jättetråkigt. Det är inte alls. Kör på det då. Det blir kul. Det blir jättebra. Vi kör.
låter inte det typ likadant som 60-tal? Nej, inte alls. Vadå? Det är ju det är jazzigt, det är kjolar, typ samma instrument. Ja, men Henrik, du vet, och du med Ebba. Vi har ju spelat den låsen massa gånger. It don't wanna think. Det är skrivet 31 faktiskt. Är det? Ja, fast ja, inte det är det som vi kör kanske. Det är ju Small Green Sisters som har skrivit det. Och det, de skrev det ganska nyligen i och för sig, så att det är inte så konstigt att vi visste. Fick vi låna det? Ja. Och den som är så bra, skulle inte ni kunna spela den för oss? Men självklart! Jag måste bara kolla om de andra kan. Vart då? Men de är här, det var ju bra. De är här. Det är Axel, Johan, Leonard, Jakob och Dina. Och så vi tre då. Kör vi på det? Ja, vi kör. Must have seen her dance.
golden tickets out for God. Turning back, she just left. The boulevard is not that bad. Thank you.
Är det någon kvar ute i korridoren? Nu börjar föreställningen här inne. Vad skönt att få ätit något nu. Ja, pausen var ju helt klart det bästa. Absolut. Vi, såna kan ni gärna bjuda på lite mer. Ja, det här var nog den enda. Men hörni, vad säger ni om lite mer jazz kanske? Jag tycker det låter bra. Vi kan väl lyssna på en egen skriven låt med Henry, Anton, Axel, Johan, Jakob, Linus och Leonard. Ja, absolut. Thank you.
här att det här var vår grupps typ första låt. Och ett embryon är ett ofött barn. Och det symboliserar hur vi inte har växt färdigt som musiker än. Vi är nästan närmare på det. Vad coolt. Fast nu känner jag nästan för något lite poppigare. Kanske typ 2000-tal eller något. Ja, jag tycker verkligen vi ska köra. Har vi någon som spelar det? Det är klart vi har. Vi kan ju till exempel lyssna på låten Save Me From Myself med Patricia, Emily, Sarina och Vincent. Better woman.
talet, eller hur? Ja. 80-talet var så B. Nej, jo. Nej, 90-talet. Nej, vi skiter i det. Nej. Jag vill inte ha det. Kolla, lyssna nu. Vem var stor? Cindy Lauper. Cindy Lauper, jag säger bara. Ja, men alltså ni vet den här låten. Vänta då. Oh, girls just wanna have fun. Oh, girls nej, just Ebba, wanna Ebba. Have girls. Nej. Kan du gå? Vad sägs som lite pop, lite modernt? Vi skulle kunna höra Maral, Ciara, Emma och Lisa framföra låten Järning Ljud. Ska vi göra det? I've seen the world down here.
De var duktiga. Men hörni, nu är jag lite sugen på 50-tal. Någon mer? Nej. Nej. Men alltså 50-talet med alla kjolar, twistar, jukebox, alla danserna och Elvis. Elvis. Här kommer en riktig 50-talslåt. 25 Rock med Maja, Patricia, Kayla och Vincent. Som skulle kunna visa oss alternativ indie-rock. Och de heter Shades of 99 och består av Axa, Patricia, Emma och Agnes. Thank you.
Det var för bra. Ja, och vi har ju behövt ta en massa olika musik nu. Har vi inte mer? Men självklart har vi mer. Känner ni för att lyssna på en till låt? Ja. Ja! Vi har nämligen två stycken, Lina och Johan, som också kommer att framföra en egen skriven låt. Och den här heter Plikten. Starta ett projekt, bli en kanske.
den du inte är. För vi är ingenting. Låtansvariga.
och äta i pausen. Fika-gruppen!